Jag vet inte vad jag ska berätta för dig, för ni kan ju allting redan, höll jag på att säga. Men och i varje fall när det gäller den här frimärksbiten. Men jag tänkte när Per Ambjörn ändå, han var ju en väldigt speciell och märklig person. Och jag tänkte nämna lite om hans bakgrund, för han kommer från en väldigt konstnärlig familj. Pappan var ju officer. Han var med och krigade. Han var både nere i Tyskland och var uppe i här när ryssarna var hoppade på oss. Och de var ända nere vid Sevar och Ratan. Och i Ratan blev han skjuten i axeln. Men redan dessförinnan sen slutade han som överst eller motsvarande i Karlskrona. Men han skrev dikter redan långt tidigare. Jag har... alltså innan jag har en diktbok och det är kärleksdikter, alla möjliga fina dikter. Så det gjorde han redan tidigt på 1800-talet. Det är lite märkligt för en officer, och jag har någon annan här som har, om Tora. Den har han också skrivit. Ja, jag kan gärna skicka. Men så, det är lite lustigt ändå med en överste som skriver dikter och målar tavlor. Och han var gift med Carolina Pilgård som var hans kusin. Och det är tillåtet att gifta sig med kusinen. Men man ska inte göra det för ofta, säger min fru som är läkare. Nej, just det. För det kan bli dåligt resultat. Och då har jag hemma ett par tavlor som hon har målat. Utmärkt alltså. De var väldigt konstnärlig. Och det har ju gått i arv sen. Jag menar, du har den där lilla kyrkan där från Söderköping som då Per Ambjörn har målat. Så han kunde alltså måla även tavlor. Och vi ska för inte tala om sonen Louis då, som blev ju mycket, mycket stor och känd målare, framförallt porträttmålare. Han har gjort väldigt fint porträtt, bland annat av sin svåger, marskalken Mannerheim, som hänger uppe på finska ambassaden, hemma hos finska ambassadören i Stockholm på Västra Trädgårdsgatan. Så att och han har målat otrolig massa. Jag tror jag har fotokopier på flertalet av hans tavlor, för det var någon som skulle doktorera på honom och som tröttnade innan avhandlingen blev klar, och då fick jag allt material. Så att det fanns ju alltså en konstnärlig bakgrund. Va? Och sen var han ju gift alltså då med den här lilla, han var väl nere i Italien och... Och det var ju efter, alltså, han gifte sig, då var han över 30 år. Det här med frimärken började han ju med betydligt tidigare. Då var han ju inte fyllda 30 ännu. Så så när han gifte sig nere i Italien då med den här Teresita Barbavara, så hon var väl då 18 och han var 34, så det är i alla fall skaplig skillnad. Och det blev ju ett väldigt kort och sorgligt äktenskap, därför att det var en kaross som välte och hon mosade ena foten av, sen så småningom tillstötte olika... jag vet inte riktigt vad, men man vet inte riktigt varför hon dog. Hon borde inte ha dött, men hon var alltså, efter att de hade varit gifta 5 år så dog hon, och då var den här lille Louis då, han var 4 år gammal bara, när han blev av med sin mamma. Och sen var det då Per Ambjörn som hade hand om grabben. Och ja, hur det gick vet jag inte. Man kan ju undra liksom
gillade... Jag måste väl ha någon av dem som har gett honom i alla fall. Va? Men jag har inte läst om någonting. Gillade Per Ambjörn att han målade Eloise? Nej, han försökte stoppa honom från det. Och ville att han skulle ägna sig åt uppfinningar och annat fiffigt. Men att då hade ju Per Ambjörn, han hade ju... Vad heter den här kände Finlands stora målare där, var ju hans mycket goda vän. Så att, och de reste ju runt tillsammans då, alltså Louise Berg och hans hustru Eva Mannheim. På bröllopsresan så var de runt i norra Finland, och då hade Louise Berg, han hade lärt sig finska, medan Eva Mannheim, som inte var, hon var ju finska, men hon kunde inte tala finska. Så det, han fick alltså tolka åt henne i hennes land, va? Det är lite märkligt. Och då var det mycket den här stora finska konstnären, vars namn jag kommer på med en liten stund, han var också med där. Så. Och Louise hade mycket kontakt med, han blev väldigt god vän med son också. Och de reste runt, och de var i Afrika tillsammans, och då hade jag korrespondens hemma från Louise Berres hustru Eva och Emmas son. De skrev brev till varandra, och Emma, hon är Emmas son, hon kallade alltid sin make då, som ju var känd, den store, stod det i den här filmen. Då hade jag en dotterdotter, eller sondotter blir det, Teresita, som också heter Teresita, liksom italienska, hemma hos mig. Hon är död nu, men hon var väl 90 år då. Och så sa jag till Teresita, jag har korrespondens här mellan Emma och Eva Mannheim. Och så säger Teresita, och Emma Svån, som var min gudmor, alltså, så fick hon den där breven av mig, det var en helt lycklig. Men så att den här konstnärliga ådran finns ju. Jag hade lite, du kan få ett exemplar om någon tycker det är roligt. Det var handskrivet när då Louise skulle födas, och då bodde Per Ambjörn i Italien och med hustru där nere, fast han var inte så mycket att säga, han var mest i Paris, men i alla fall. Men, och då åker föräldrarna ner, hans föräldrar från Karlskrona, och ner till Italien för att vara med då när Louis föds. Och där här är hon, det var handskrivet det här, så jag lät någon skriva rent det här med och hur de kommer ner. Jag har foton på de här Teresita, ja, det är samma bilder, du var där nästan. De bilderna. Men vad som är lite roligt, alltså man kan åka tåg genom hela Tyskland då, vi är ner nu 1864, va? Men sen när de skulle ner till Italien, då skulle man ju över Alperna, och där fanns inget tåg, men då åkte de vagn, och den drogs av, jag tror det var 6 eller 8 åsnor i uppförsbackarna, och sen när det var nedförsbacken så hade alla åsnorna bakom för att bromsa. Det är märkligt. Och så kommer de ner då, och så till när hon föder, och det enda de kommenterar den där att det blev ett vackert gossebarn. Det var liksom... Annars kan man ju tänka att säga att farmor jublar lite sådär, men det var... Men men som sagt... Louise där, han blev ju... Var det 101 han blev, eller? Louise blev 101. 101. Ja. Hur gammal var han när du träffade honom?
Jag träffade honom många gånger. Många gånger. Mm. Han bodde ute på Djurgården. Mm. Länge sedan bodde de mycket på Gotland, en villa som han har ritat själv faktiskt. Mm. Och jag har ritningarna hem. Mm, mm. Mm. Men sen på gamla dagar bodde de ute på Djurgården i Stockholm. Mm. Och var ju klarare i knoppen. Han berättade för mig att han hade träffat Napoleon den tredje. Mm. För att det hade då Per Ambjörn träffade Napoleon den tredje. Och jag vet inte, jag läste någon artikel. Han fick ju franska hederslegionen. Och där står det i någon av de artiklarna att den fick han av den svenska ambassadören. Men det tycker jag låter väldigt konstigt. Jag tror snarare att han fick den i så fall av Napoleon den tredje. Louis påstår i alla fall att han har suttit i knät på Napoleon den tredje. det är lite lustigt, man tänker ändå. Det är ett tag sedan. Men att nej, för det ska inte vara, det ska vara en fransk ambassadör, en fransman som delar ut. Och det där är vi, jag ganska... Det här du berättade om de två svenskar som finns inristade i triumfbågen. Ja. Det var, vilken sparre var det? Nej, det var den franska grenen. Han hette Louis. Mm. Och han var kanske var det den som var fransk, det var någon som blev fransk fältmarskalk. Vem var general? Men ja, det där med fältmarskalk i Frankrike, det är lite beroende på vilka, ibland är det jädrigt fint och ibland är det inte alls lika fint. Det är olika epoker, alltså man måste veta vilka årtal för att kunna bedöma. Och den andra var det... Generallöjtnant är högre grad än marskalk alltså i Frankrike. Den andra var det den 14:e Johan eller? Den andra är Karl Johan, ja. Och de slogs ju tillsammans. Och den här Louis Berre, de var mycket, mycket goda vänner också. Och han ville komma med och flytta tillbaka till Sverige. Och upp här tillsammans med Karl Johan Bernadotte. Bara det att det ville ju inte frun, för det var för kallt alltså. Så de blev kvar i Frankrike. Förståeligt. Ja, men de var ju där alltså. De kom ju dit i Frankrike redan 1694 köpte vi det här regementet som heter regement, Sparre-regiment, och som sen blev Royal Suédois så småningom. Mm. Så att, och de där fransmännen... Var det en begynnelse till, vad heter de, han framställde ju patroner till i tysk-franska kriget 70-71? Ja, jag vet inte hur mycket kontakt han hade med dem, men han var ju duktig på det där. Och de började tydligen ont om metall, det var när han bodde i Lyon. Och där hade han en fabrik och då hade han hittade någonting med hylsorna, kunde man göra av papper eller något sånt där som man sparade. Och det där hade man stor glädje av då i det här kriget 70-71 mot tyskarna. De hade kontakt då med svenska kungen eller han Karl XIV under denna. Innan han var kung i Sverige. Det vet inte. Nej, jag. Nej. Det vet inte jag. Men de står inte på samma ställe där i triumfbågen. Ja, jo, just. Jo, alltså, nej, men det var ju... han kom ju hit. Karl Johan blev ju... han blev ju först kronprins och så. Men då var vi redan på 1809. Ja, det är mycket tidigare alltså. Väldigt mycket tidigare. Ja, det är det. Nu är vi framme på... Ja, just det. Jag tror inte så mycket på det. Men däremot, och det vet jag inte. Alltså, de franska spärrarna och de... Den grenen som bor kvar i Frankrike. Hur mycket kontakt han hade med dem.
lite tror jag säkert alltså. För att, att vi har alltid haft väldigt bra kontakt med dem och jag träffar dem flera gånger om året. Så att vi håller ihop och men de tjatar på mig nu att jag ska hitta en snygg svenska för att gifta en av sönerna där nere. Där får de fixa själva. Och kärleken ska man ta in. Men det är ju de där heter patronerna och det där. Och det hjälpte ju alltså Lyon att klara tyskarna och det kanske var lite därför han fick sin hederslegion också, men det höll ju gå väldigt tokigt innan, för då hade han blivit tillfångatagen uppe i Nantes och där de hade tyckt att han hade talat dålig franska och det var nog en spion och så skulle de arkivisera honom och det var ju på året att han hade blivit skjuten, men att det var ju Gambetta som var krigsminister då i Frankrike som fick och skickade telegram. Telegrafen hade man ju uppfunnit 10 år tidigare, så det var en jävla tur sen. Den slankan. Han fick väl upprättelse på det där? Ja, han fick, och sen så slogs han ju då med fransmännen om de här affärerna och de här fabriken där nere och det jag har rättegångshandlingarna här alltså och det pågick länge och jag tror i slutändan så vann han nog lite grann för de vägrade att betala, de hade inga pengar men sen hade han fått lägga ut så mycket för advokater och annat. Så att det liksom... gick jämnt upp, ja. Det blev ändå stor förlust. Jag fattar inte utav... Jag tror inte han gjorde vinst på någonting. Det verkar som om varenda fiffig uppfinning. Han hade väldigt mycket grejer som han hade på med. Och allting gick åt skogen. Men vad fick han på egna? Men den här... Jag läste den en gång och jag är inte säker på... Jag begriper det för... Jag är väldigt bra på franska, men fransk juridik är jättesvår. Alltså. Jag har läst fransk juridik en gång också, men det är liksom... Alltså, säger vi fast egendom på svenska, ska du översätta det med något franskt, då behöver man en hel mening. Alltså, för att jag har fast egendom på Sverige... Det innebär ju element och vad vet jag. Det gör det inte i franskan. Alltså jag menar, alla såna här termer, och det gör det att... Ja, det är så olika. Man kan läsa och tro att man har begripit, och så har man inte begripit. Det är så luriga. Det är nog mycket kommande. Men så att han hade ju knepigt. Men han hade ju ett humör alltså, som gjorde att han... Folk stod inte ut med honom långa stunder. Han lyckades ju göra sig ovän med i stort sett alla. Ganska kvickt. Särskilt som han ju var en enorm begåvning. Geni. Både i huvud och så fiffi i fingrarna. Det berättas att han opererade sig själv i örat någon gång. Jag vet inte hur man bär sig åt. Man hade visst tränat på någon, på en gris i mörkret. Jag tycker det är emot. Och sen så... De litar inte på länge. Nej, och så påstod och det var Louise som sa att han kunde klyva en sedel alltså med hur man nu bär sig åt. Men det beror på kanske hur sedlarna var på den tiden. Men... Han var ju väldigt fingerfärdig och han gav sig på allt. Sen kunde han inte liksom, han hoppade från ena till det andra. Jag vet inte hur många olika grejer han försökte se på. Det här Tumba, där han jobbade, det är väl efter Motala verkstad? Ja, just det. Och det här Motala verkstad, alltså... Det var mer utbildning där. Ja, och det var tydligen... Ja, då kan jag väl också med.
Sveriges största företag där med 1000 anställda. Men det är på Tumba, där var han chef eller... Ja, ett kort tag. Han var ju aldrig chef någon längre tid. Och sen åkte han tillbaka till Frankrike ganska kvickt. Och hur... Han gjorde sedlar för England, men det lyckades han inte med. Han gjorde sedlar för England. Nej, precis. Eller försök. Han gick upp till dem och sa att jag kan göra sedlar, era sedlar är lätt som helst. Och han kopierade dem där, men han fick inte jobbet ändå. Mm. Och de där sedlarna, jag hade en kompis som hette Ernst Nathorst Bös. Mm. Han är död nu, men han hade en samling med mynt och sedlar. Och ett tag var de här utställda, men nu ligger de någonstans i något kassaförtag. Mm. Det finns ju litteratur där, Nathorst Bös mynt samling. Nej, precis. Nej, han var så att... Men han var ju otroligt duktig på vad heter det, inventor. Det var ju vad heter det, ubåtar och det var cyklar. Precis, och, ja. Och han skulle göra någon ubåt åt engelsmännen tillsammans med den här vännen Nordenfelt också. Och jag vet inte, och det kunde bli en jätteaffär och det var tydligen... mer eller mindre i hamn när det kom någon annan och sa att de hade uppfunnit en ännu bättre ubåt eller liksom, det var så mycket sådär som... Men hans engagemang med maskinerna i Småland, det var ju någon bomulls... Ja, det var just precis det. Där gick det bättre, va? Ja, tag, va? Det var alltså... Mm. Och det var väl där nere då i Frankrike när det varit Lyon och Lyon. Då var man ju duktiga på att göra sidentyg. Mm. Och då hade han tydligen fixat till någon typ av vävstol som var fiffigare än den de har. Mm. Och de har ju fortfarande alltså tillverkat i Lyon på samma sätt som man gjorde på 1700-talet. Mm. Och när man skulle... Och det har varit både på Kungliga slottet och på utrikesdepartementet, så har man behövt komplettera sidentapeter och så här väggtapeter med ifrån Lyon. Och då när man har tagit kontakt, vi har ritningarna kvar, det är inga problem. Så de fick exakt likadana. Och jag kommer ihåg, och de hade klätt om gamla stolar. Och då var, när de där var nyklädda, så var min pappa, som var då adjutant åt Gustav Schettalen, så var de uppe på UD och så skulle de titta på stolarna då. Och då frågade man majestätet om han kunde liksom se vilken stol som var gammal och vilken som var ny. Och han tittade, han var ju duktig på sånt där, och så sa han, den här är nog gammal, eller om det var tvärtom, men han sa fel i alla fall alltså. Och drottningen då blev, Augusti, du hade fel, och blev så jättelycklig, för en gång skulle gjorde han bort sig alltså. Men då, så de har kvar sina gamla, han ville ju då starta den där vävstolen i Sverige, va? Och då var det så att det fanns ju där uppe i Kalmar, så hade vi den här familjen Kryger, Ivar Krygers farfar, som var, och han investerade mycket pengar i den där affären innan han tröttnade. Mm. Och så det blev ingen vinst på det heller, va? Mm. Och
Men han höll ju på alltså med det mesta, och det var båtar och det var flygplan höll han på med. Däremot så, och cyklar, starta cykelfabrik någonstans i Karlskrona-trakten. Men bilar, det sa han att det är bilar alltså, den har ingen framtid, det är bara att titta på vägarna liksom. Förstår man att man, så att, men, och det, sen när han var över 90 år så blev han ju påkörd också av en bil på Rydö Rivoli och ganska illa tilltryckad, så att på så sätt fick han ju lite rätt en gång, men det ja, det var ju början på seklet också. Att, ja, precis. Innan bilarna kom till. Så att, och han blev ju, men mot slutet där i Paris så bodde han ju rätt så illa och hade det fattigt och dåligt. Och Louis, hans son Louis var ju resa på honom där. Men jag tror de hade ingen bra relation, far och son där på slutet. Ja, Ivar Kryggen var ju också i Paris klart sen där. Ja. Han dog ju där. Sköts över. Nej. Men han sköts inte. Gjorde han inte? Nej, det var nog attentaten. Ja, alltså man vet ju vilken pistol de hade att han sköts med. Och det finns personer som var där. Och så sa att det skottet har inte med den pistolen att göra. Och den... ja, det var flera grejer som visade att han har blivit klart mördad, och sen förbjöds obduktion både i Paris och i Stockholm här sen kroppen föddes ju upp i Stockholm. Men att det gjordes ingen obduktion, och då hade de gjort det, hade de ju kunnat konstatera att han hade inte blivit skjuten som det påstods, va? Så att det är jag ganska övertygad om. Många fiender där. Ja, men det är ju så. Ja, det är ju så. Det måste vara olika, det får inte. Jag pratade häromdagen med lite, vad heter han, vår gamla för detta biträdande generalsekreterare i FN här nu, som håller på och utreder Folke Bernadotte. Nej, förlåt, Dag Hammarskjöld, ja. Och det är samma sak, där har inte heller gjorts någon obduktion. Alltså, nej, just det. Nedskjutningen där, man alltså, inte har kopplat. Men det skulle väl bli på nytt på något vis? Jag har bara läst om det här. Jo, de håller på att utreda. Ja, bollen ligger hos... FN där borta nu, så vi får väl se vad som men händer. Men du, Sparres, härstammar, men de bytte väl namn i Sverige, eller härstammar de från Frankrike? Nej, det gjorde inte. Vi är gamla, vi kommer från Västergötland. Ja. Men man börjar inte med efternamnen förrän på 1500-talet. Nej. Dessförinnan kunde man ju hålla reda på liksom... Carl Johansson och vilken bomärke man hade. Och då blir det enormt svårt med släktforskningen för vanliga bönder och så vidare. Ja, det är inte bara Nils och Carl. Nej, precis. Det ska vara lite adligt med, annars är det kört. Ja, just det, annars är det kört. Men har du det så kan du komma långt tillbaka. Men till 1100-talet. Ja, det går nog alltså när man är adlig då. Kommer ner på 1200-talet så var det ju... Ja, det var kyrkböckerna, så de som finns kvar. Och så ibland när du sålde... gods och gårdar så blev det också. Ja, just det. Men i övrigt skrevs ju inte, det var inte så många som har skrivit. Nej, det var ju kyrkoböckerna sen på det. Men ett enda litet adligt spår så ligger allting serverat. Jo, det är ofta så i alla fall. Ja, ofta är det så. Men sen kan man ju diskutera hur relevant det är det man får ut då. Men det är häftigt alltså. En gubbe på jobbet sa ju att Sanna hade någon släktgren där med av Torestorp då.
Ja visst, så knappar han in det och så frågar han, ska jag skriva ut det? Ja visst, sa jag aningslöst då. 49 sidor och schack och oxhuvud och jag vet inte vad de heter, plogbil och fantastiska namn alltså. Helika Birgitta, hon skriver i någon av sina anfäktelser där att alla sparrar ska hamna i helvetet. Ja, men det är inte min gren har jag räknat ut. Jag slank på den. Och släkten bonde de alla så jag säger, vi har haft en kung i vår släkt. Jag säger, Vi pratar inte så mycket om det för han var så jävla ouppfostrad och hans mamma heter Margareta Sparre så att Nej, jag fyllde 50. Det är gott snack om. Jag fick från han var lite skoldirektör i Göteborg. Jag fick en bevis att jag var från Erik den 14. Men sen fick jag reda på att det är de flesta. Det var så många. När jag började släktforska så var man alla i släkt med Gustav Vasa. Ja, du skojar. Ja. Sedan gick det några år så tittade man. Ja, det var visst inte Gustav Vasa kom till, men det var hans mormor. Ja, just det. Nej, men han måste inte. Hon var mest med många, eller vad? Via bergsmän uppe i Bergslagen, den linjen. Ja, just det. Ja, när jag höll på i 5 år och så tänkte jag får ju ringa upp alla äldre personer i släkten, men efter 3-4 samtal så slutade jag med det för att jag var omväxlande min egen parors far och såna här saker och sen så var jag son till vet du, min bror och sen så var jag då far till min egen far etc. etc. Så hur man sen ringde och pratade med folk så verkade det som att det var väldigt vederhäftigt, men när man frågade på allvar hur det hängde ihop, då var det väldigt snurrigt. Och de var gamla. Ja, 80-90 år. Det bästa man kan göra det är att börja rita upp ett släktträd, för då ser man ju hur det hänger ihop. Ja, just det. Man ska vara intresserad redan i unga år, tror jag, så att man frågar ut sina föräldrar. Så kanske man har mormor och farmor som lever och så går man den där. Jag kom ju på när... För att jag är så själv. Jag kom ju på när... Jag har mina adliga släkter uppåt Stockholm och utanför. Inte mitt i stan eller så där, utanför Uppsala är det en gård. Men jag sitter och funderar vad den heter för någonting. Jag tänkte lite bara, jag ska nämna något lite. Han var ju morsten där Per Ambjörn i alla fall. Och det här med, han var ju bara några över 20, den här Tardini. Ja, just det. Luftballong. Ja, men han var första svensk i luften. Ja, precis. Och då han hade varit, tror jag, i var på Gärdet, Ryssland innan när, och så kom han till Stockholm och skulle, ja, de skulle flyga från Humle, ja, från Tivoli ett par gånger, så han gjorde 5 uppstigningar i Sverige här i Stockholm och han hade annonserat om någon som ville följa med. Men det var inga som vågade, utan det var bara då Louis var den enda som anmälde sig. Och, eller förlåt, Per Ambjörn menar jag, den enda som anmälde sig till det där. Och, så han var uppe ett par gånger där och det där skulle vi fira här 200-årsjubileum för ett antal år sedan. Så då skulle det bli en ny sån här ballongstigning. Från Gröna Lund, jag vet inte om det är ord, men jag var med och skulle och så skulle jag åka upp i den där ballongen. Det var bara det att de sa från Luftfartsverket eller något sånt där att det blåste för mycket. Så att de vågade aldrig släppa. Jag var 20 meter upp bara i ett rep och sen så tog de ner mig. Per Ambjörn, han i alla fall, han fick flyga ordentligt. Och sen här är den Giuseppe Tardini. Det komponerades med anledning av det här. Luftsegling. Ja, det var luftballong.
Ja, jag har nog den här, men jag har bara ett, jag vill gärna ta. Den har inte spelat så många gånger det där, och det har att göra med bland annat att någonstans mitt i ska man skjuta med kanon, och någon annan gång ska man skjuta med revolver, och det lämpar sig inte i alla. Ja, vi kanonskottet. Ja, just det. Det är 1814, eller? Och det är i slutet av all musik, det är ungefär som en mening man pratar, va? Mm. När det kommer till slutet där så kommer kanonskottet. Mm. Ska vi se nästa steg, vad är den då? Så det kodade, går den tillbaka igen, så kan... Och det blir ett pistolskott. Ja. Det här är inget ovanligt i musiken att de har sådana effekter. Vill du hålla upp den? Det är ganska roligt att skriva ut det. Jo, jag har hört det spela utan kanonskott. Jag vet inte, i samband med det där gjordes... Mm. Tack så mycket. Går det bra? De här, om någon tycker det är roligt, så bjuder jag gärna på ett sånt där. Jag vet inte riktigt vad det är. Ja, det var en snygg fyra. Jag har inte så fin där uppe. Nej, jag har bara 3 skillingar. Ja. Jag har 2,8. Har du dem? De där har du, va? Jajamän. Eller kan du få här? Jag har... Det här är provex. Men de där är... Det finns inga köpare, för jag har köpt dem som har kvar. Det är ju extra. De använder jag fortfarande och klistrar på kuvertet. Det här är för... Tidelederladen. Per, det här är första lagstämplat. Ja, det är det. Först i sjön. Det är ju det vi firar nu. Det är 160 år. Ja. Har du inte det? Ja, det får du gärna behålla dem. Fast på Ja, det vet jag. Så då går de inte upp och stämplar första dagen. Snyggt stämplat. Men om du vill ha noterna så kan jag... Och sen har du då tar jag hellre kopia av dem och skicka, för jag har nog bara det där i sig. Noterna skulle ha... Ska du ha det här i? Det är som en liten story där. När man ser på det. Det började omsandra. Och nej, just det. Jajamän. Jajamän. Så går det fortare. Och så går det upp i prästen, så det är ganska snabbt också en lång uppgång där. Sen kommer själva galoppen. Ja, det är som är själva medicin. Det är den som är vitsen med det ena. Men när man lägger in de här sakerna... Som men det var inte så det var det här är stämplat. Alltså jag. Men det är inte det här, så det här är... Det går att använda dem. Ja, det kan man väl säga. Det är ju bara att riva i sig. De är likadana. Ja, det var väldigt ung. Det har de fortsatt att kalla sig där ättlingarna på den där kanten. Det var första jag köpte också. De gärna Teresita. Och farsan, han var militär. Ja, Louise Sparre. Per Ambjörns pappa var militär. Överställd. Ja, alltså det är väl... Det hette någonting marin, någonting, alltså det började till kustartilleriet sen. Jaha. Mm. Men de fanns ju i Karlskrona också. Mm. Det var nog mariningenjör. Det var nog titel. Var det nog mariningenjör faktiskt? Ja, men det har man haft jämst länge. Men det var ju då det kom. Ja, ja. Karlskrona. Den här är från 1852. Ja. Ja, jag tror jag hade problem med det också i början. Före frimärket. Men den där Tardini, han skulle ner och
pappa fallskärm i Köpenhamn efteråt. Och det var i september, man tycker i september är det varmt i vattnet, men han landade i vattnet och frös ihjäl. Men det är klart, är man italienare så kan man kanske få sig ihjäl. Men det kanske var chocken också. Ja. Han fick chock när han kom i den kallade. Hur är det i Karlskrona? Finns de husen kvar där Per Ambjörn bodde och... Det vet inte jag. Nej. Ja, men det är väl lite fransinskt att Louis och Therese. Var det konsten som gjorde det där kanske, att de var intresserade av konst, att de var i Frankrike en del då? Ja, det är inte otänkbart. Men det är ändå lite lustigt att de i flera generationer var så duktiga på att måla alltså. Mm. Men det är jag vet inte, jag är... Min pappa var väldigt musikalisk och kunde dessutom måla och jag kan ingendera. Men sen har jag varit nu i München här och har en son som tog studenten och jag har hans lillebror som ännu inte har fyllt 16. Han håller konserter. Jaha. Och så ska han dra till Japan nu ett tag för han har lärt sig japanska. Men de är båda musikaliska och lite bra. Han spelar mest piano. Ja. Mm. Ja. Men det kan nog hoppas så där. Så det finns några korkade generationer emellan som ja, nej, det kan bli olika. Ja. Men det kan skilja mellan bröder och herregud. Jag har ju släktingar eller kusinbarn då som är kanonbra. Alltså, de är med i TV mycket och sådär. Mm. Och är chef för, eller med fiol. En köpte en fiol för 1 miljon. Som hittat. Ja, är du här med Örebro här, filharmoniska. En är chef för Köpenhamns filharmoniska. Och jag kan inte vissla på en hund. Jag vet ingenting om musik. Nej, men det tar ju åratal att bli musiker. Ja, det är ju ett liv och en utveckling man har. Nej, det här var bara en sån musik. Musik. Och det är ju samma med Mål och Vi. Ja, det är ju ja, visst. Alltså, jag skulle gå runt till Göteborgs hamn och så var det en kvinna som också hette Persson. Han ska hjälpa dig och få bilder som du kan måla av. Sveriges svar och så Walter Scott. Han skrev ett antal sådana här böcker som gick i jätteupplagor. Hur är det med Birgit? Bara en europeer. Bara en liten kort fråga innan jag stänger av här. Per Ambjörn bodde ju på 3 adresser i Paris. Jag vet inte om du fick de bilderna jag skickade. Det verkar som att ett hus var rivet, men de 2 andra såg ut som att de skulle kunna vara ifrån den tiden. De heter Anders Svensson. Har du koll på det? Nej, jag kommer inte ihåg det. Det är ungefär ett år sedan alltså. Jajamän. Det var knappt jag stod ihåg. Jag har nog sett det, men det har inte fastnat. Den här, han bodde på Regeringsgatan också i Stockholm, va? Det var någon som bodde där vi... Det kanske var en kort tid då bara, eller? Ja, det var en som hette Johan Sparrs som hette på Regeringsgatan. Det kan jag inte... Nej. Ja. Det är väl... Det mesta får man väl reda på i postryttan 2001. Det är väl det Björn Sylvan skriver. Ja. Jag hade rätt mycket kontakt med Björn Sylvan på den tiden. Han dog alldeles för tidigt. Men det är sorgligt. Mycket sorgligt. Han var väl jämnårig med mig. Ja. Jag var med, väldigt bussig person.
Ja, då ska jag stänga av här. Du gick uppe på det här. Jag vet inte riktigt. Två våningar. Han var väl från Uppsala? Ja, varför han dog? Det var lite snabbt och oväntat. Han var väldigt duktig på att skriva. Ja, och forska. Ja. Han var ju mycket involverad också i det här flygandet. Ja, jajamän. Jajamän. Hade vi något jubileum år 2000 eller vad det var? Jajamän, jajamän. Ja, jag ska zooma ut här på mina treskillingar där. Det kanske kan bli en fin avslutning. Så ja, jajamän. Då stänger jag.